Vill du försöka? Nej, det vill jag inte. Jag ska ringa min hemtjänst. Pussa på den då. Men, vad har du gjort? Det var här och... Kan pappa puss också? Oj, puss. Oj. En gång till. Stå på porto. Puss. Du blussigt. En gång till. Ja, du kan väl tala om det för jag kan vara Jannik. Ja. Oj. Vad Ja. Okej, hej. Så. No. Knullor. Det är inte lätt att bli gammal. Ja. Och man får ingen... Vi vill ha in henne på ett hem. Och sen om vi också, samma sak. Ja. Så vi gammal om... Hon har Alzheimer. Hur gammal är nu? 81. Det är för... Hur mycket är klockan? Klockan? Du ska inte ha någon klocka. Klockan är 100. Hem och sova nu. Bolobompa har varit. Nej. Jo, hon du. Skojar hon. Nej. Det är fortfarande morgon. Titta på pappa nu. Men nu ska du ha ifrån. Nej, det är smutsigt. Det går inte. Snälla. Men nu, det gör ingenting för att det är för vi ska åka nu, ser du. Det är inte alls så dumt. För vi skulle inte åka hit. Han ville inte åka när vi skulle åka. Och nu ska vi inte åka hem. Du måste gå nu. Nej, vad smutsigt. Snälla, gör inte. Snälla, det går inte den. Snygga killar gör inte så. Nej. Hitta den. Jag står porto på det nu. Daniel. Då tar vi bort det.